Spelsnack avsnitt 208. Idag har vi jobbat hamster. Och jag är Oliver. Tack, hej. Och vi har Jimmy. Fuming. Det var du redan innan, så det är ingen fara. Hej, hur mår alla? Jag är trött som fan. Skönt, Jimmy. Skit. Har det hänt kort något? Och koncist, jag gillar det. Jag mår helt okej, okay. Tack. Som frågar. Ingen undrar. Är det någon som är sjuk idag? Nej. Jimmy är sjuk. Jag är alltid sjuk. Ja. Det är helt riktigt, Jimmy. Du är alltid sjuk. Det är helt riktigt. Nu kan jag säga fan, att det är fan kan sant, alltid alltså. Säga att jag är alltid sjuk. Gud, vad skönt. Jag kämpar för överlevnad dagligen. Oh. Fan, äntligen har jag fått dig på plats, Jimmy. Din kropp vill ha ihjäl dig. Jajamän. Jimmy är den mest autoimmuna finnen någonsin existerande. Ja, Jimmy. Det är ett hårt liv du lever. Jajamän. Som en riktig viking. Som en riktig finne. Ja. Du lever under lika mycket mordhot som finnarna under finska vinterkriget. Det är tufft nästan jämt. Det är tufft nästan. Ja, i det området han bor i också. Herregud. Menar, när vi var där och satt på i somras så kom de ner till ingången där precis utanför hissen. Det var blod över hela golvet. Det kunde bara till blod. Det såg ut som en mordplats. Någon har mördats där liksom. Ingen aning. Och sen ett par timmar senare var det borta. Var det någon som frågade Jimmy vad han gjorde vid den tidpunkten? Han var på väg ner för hunden. Kom han tillbaka med en hund då? Ja, faktiskt. Var det samma hund då? Det hoppas jag. Något mindre. Ja, kalla fortfarande men så valpen. Som Jimmy beskrev det, så låter det som att valpen inte har tillräckligt med blod i sin kropp för att stöka ner så. Alltså det var fruktansvärt mycket blod alltså. Det var så mycket alltså. Ja, det var ju fan någon har coolat där alltså. Någonstans däremellan så kommer Harvey Keitels karaktär från Pulp Fiction och bara rensar upp allt. Ja, men antingen var ju någon stucken med kniv eller något, eller så det kan också hända som typ någon har bråkat med en hund. Men alltså, ifall ni skulle uppskatta hur många liksom litermässigt blod ja, det skulle vara. Ja, men det är svårt att säga liksom när det var så utspritt. Men så har där, någon spilt ett mjölkpaket med blod? Har du? Ja, men, okay. Nej, men alltså, ifall ni skulle spilla ut ett mjölkpaket på golvet så vet ni ungefär hur mycket mjölk det blir. Jo, men det är svårt att säga. Jag kommer inte riktigt ihåg, men det var roligt för att jag har ju två hissar i lägenhetshuset här. Mm. Och den hiss jag åkte ner i var ju oskadd. Mm. Hissen som jag åkte upp med däremot. Varför åkte du upp i den hissen först? För det här är så konstigt. Jag kan liksom inte kalla på nästa hiss. Då får jag stå där nere och vänta. Liksom. Ah. Och med tanke på hur mycket blod det var så befar jag för mitt liv. Mer än så det var liksom vanligtvis. Bara hoppa in i hissen från The Shining. Amen, liksom. Och bära valpen. Från The Shining. Det var asmycket blod. Blodtsunami. Oh, men sen var det borta. Alltså, det kan inte ha varit något allvarligt. För det stod inte i alltså, det har inte stått någonting i tidningen, ingenting. Jag tror knappast att regeringen mörkar. Jag tror knappast att den som har orsakat blodet har liksom varit där och städat med tanke på att de använde hela jävla huset som jävla soptipp. men gick ni igenom typ våning för våning och kollade ifall det var liksom någon som hade släpat sig igenom någon jävla korridor eller någonting? Nej, det var inte mitt problem. Det var så jag resonerade. Såhär, jag var såhär, Jimmy kör på någon och bara nej, inte ja, mitt men problem. Då är det jag som orsakar skada. Jag var varken stucken någon eller hade stuckit någon. Någon annan kör på någon annan som flyger till Shottaheiti och landar vid Jimmy. Jimmy bara nej, inte mitt problem. Frågan är vad Jimmy hade, ifall Jimmy hade resonerat likadant ifall det faktiskt låg en jävel där i blodet. Nej, men det är inte mitt problem. Jag har inte kliver stuckit. Kliver över personen bara så alltså, inconvenient. Sluta, ligg i vägen. Hjälp, nej, stick. Det är många som alltid frågar när jag berättar det. Så bara ringde du polisen så bara nej, det gjorde jag inte. Den har fan jag inte det. Men jag antar att det var fixat. Vilket det förmodligen var eftersom någon annan hade redan fixat det. Jag antar att det är fixat det, ja. Nej, fan, det där får någon annan lösa. Jag vet inte varför jag inte tänkte på det. Jag bara såhär, det är märkligt. Jag blev liksom inte heller så förskräckt. Jag blev inte förskräckt av det heller. Besynnerligt är ordet jag hade använt. Ja. Jag bara antog typ att det var någon. Jag kan bara antog typ att det kanske var. Jimmy bara, någon med dålig hajvecka. Nej, men jag hade ju kunnat tänka mig typ att 200 hade typ bråkat eller någonting.
Märkligt hade ju varit ifall märkligt hade ju varit ifall du hittade typ två kilo trolldeg på golvet eller någonting. Men när det är liksom 2 liter blod på golvet, då ringer man fan polisen. Oh, gud. Ja, men jag ringde inte polisen och det löste sig. Ja. Så vitt du vet. Så vitt du vet, ja. Ja, men jag... Ja. Ja, det löste ju sig. Jag har ju liksom ståplats ingen... i Nybroviken etc. Jag har ju det är någon som har blivit knäppt där inne och sen så har någon anställt det som cleaner. Mr. Wolf. Ja. Som bara... Det löste ju sig. Ja. Jag är bara nöjd att det blev undanplockad. Så hela inconvenience. Men alltså, det, förmodligen var det ingen fara med tanke på att det inte, liksom, det har inte varit något... Alltså, det har inte blivit någonting av det. Så att säga. Och polisen var inte här heller, så att... Vad jag vet. Nej. Vi ska väl ändå lämna Jimmys... Ja, jag tycker. Lilla The Shining Hiss. Och gå vidare och prata om någonting som vi faktiskt ska prata om i den här podden som vi tycker så mycket om. Och vem vill börja? Jo, jag vill faktiskt höra. Jag vill höra, Oliver. Du har spelat någonting väldigt särskilt som jag trodde att du aldrig skulle spela. Och jag har ingen aning om ifall du fattar tycke för det eller inte. Men jag är intresserad. Berätta. Ja, just det. Ja. Du börjar på M och slutar på McDonald's. Nej, men, Monster Hunter World. Close enough. Det är typ som ett medieval McDonald's. Jag minns inte exakt vad jag sa om det efter att jag spelade betan. Medieval McDonald's. Så träffande. Gud. Det var faktiskt otroligt. Jag kommer inte ihåg vad det var jag sa efter att ha spelat beta, men jag gillade det inte. Men idag är du helt frälst. Nu gillar jag det. Jag tycker det är bra. Det är riktigt bra i omgångar. Det är det första intrycket som verkligen... Nej. Worth a try, bro. Jag var nära på att fortsätta kolla här en dag, men jag satte på South Park istället. South Park är betydligt bättre än vad Hoppet Metal Alchemist är. Men fortsätt. Men det var det första intrycket. Liksom allting är bara så knöligt och krångligt. Och jag fattar ingenting av vad som händer. Så när jag spelade betan, då fanns det ju liksom inga recensioner någonting ute. Så när det kom ut och fick så grymt höga betyg och alla pratade om det som om folk har brytt sig om Monster Hunter någonsin. Ni och många andra kompisar skaffat det och tycker liksom att det är skitbra, så då blev man i alla fall sugen på att åtminstone ge det en chans till. Och sen så skrev Jimmy till mig en kväll bara, Monster Hunter är skitbra. Jag bara, okej. Då får jag skaffa det då. Så det gjorde jag och jag såg till att spendera ungefär en timme i träningsområdet bara för att liksom lära mig alla kombos och grejer med de olika vapnen för att få ett känn på vad jag vill köra med. Och just nu så jag växlar mellan Greatsword, Longsword, Twin Blades och Insect Glaive. Och jag har riktigt kul med det. Det är, alltså, när man har lärt sig, för att det är så mycket menyer och så många barriärer mellan dig och det som är roligt med spelet, att det är liksom det som kan vara avskräckande för nya spelare som jag var. Jag har bara spelat pyttelite av Monster Hunter 4 på 3DS och då kände jag liksom att det är ett coolt koncept, men liksom 3DSen gör inte riktigt det här rättvisa. Med så här typ stora drakar på typ 3 pixlar vardera. Så jag alltid tänkte liksom att ifall det någonsin skulle komma ett Monster Hunter på en ordentlig konsol någon gång så ska jag ge det en chans. Och uppenbarligen så behövde jag ge det 2 chanser. Just nu är jag på ett något uppdrag där jag ska fånga någon drake eller någonting. Det ser inte riktigt ut som en drake, det är bara en jävla hög av svart sten i princip. Man står och skjuter på den med kanoner och ballistas och det är jobbigt för man måste hela tiden lägga in kanonkulor i kanonerna som en jävla idiot springer så här typ 10 meter fram och tillbaka med en stor jävla bowlingkula i famnen. Vilket är skitjobbigt. Du vet ju om att NPC:n laddar de andra kanonerna också? Ja, jag vet. Men de slutar så fort jag går nära en anledning. Vissa gånger så har jag sett liksom att min Palico, eller Palinko, jag vet inte. Palico. Kattfan. Kattjävel.
Min katt, några gånger när jag liksom börjat ladda en kanon så har han burit åt mig också, vilket är asgött, för då laddar man ju dubbelt så snabbt. Men för det mesta så sitter han bara och följer med mig mellan kanonen och ammolådan och inte gör någonting. Så jag förstår inte riktigt vad det är i spelet som bestämmer att nu ska han hjälpa till och nu ska han göra inte ett skit. Så det frustrerar mig. Men måste det ju varit en bugg eller något, för att min katt hjälpte mig hela tiden. Ja, han kan ju göra det, så uppenbarligen är ju liksom tänkt att han ska göra det, men jag vet inte. Och sen så kommer man upp på ryggen på den och man ska typ slå på massa stenar och man blir bombarderad av lava helt random, och det, bara, det där var inte så jävla roligt där jag är just nu, men alltså fram tills dess och bortsett från de första typ 3-4 timmarna så har jag haft jättekul med det. Jag dödade min första Anjanath idag, och det är de här stora T-Rex liknande grejerna som sprutar eld. Ja, det var den jag höll på med förra veckan när vi spelade in. Den är också dödad. Det var en cool fight. Det var knöligt, för jag använde Insect Glaive mot den, för jag tänkte att ifall jag kan liksom få lite... Man kan hoppa runt med den rätt bra och så blir det lättare att mounta fiender, och så kan man liksom nå upp till, det, till käften på den lättare och grejer. Så att det gjorde jag, och det gick bra, och jag hade inga större problem under de första faserna av fighten. Men sen så fort han blev liksom att han blev riktigt skadad, att han började halta och liksom nu är han snart död, då one-shotade han mig 2 gånger på rad. Liksom, oj! Jag har varit helt fine mot den här hela grejen i 20 minuter. Och sen precis när han ska dö, då bara vägrar han. Men till slut fick han, och det var asket. Det jag gillar med det är... Eller det är många grejer jag gillar med det. Det som i slutändan tillsammans med din rekommendation då fick mig att liksom bara fan, det här måste jag ändå spela. Var jag såg videos på folk som jagar de här större monstren som man inte fick se i betan. Och då var det en kille som slogs mot en sån Anjanath. Och helt plötsligt dyker det en drake och plockar upp den här jävla grejen upp i luften och släpper ner på marken, och de börjar slåss, och det ser så jävla coolt ut. Liksom, jag har aldrig sett något liknande i ett spel förut. Jag kan tänka mig att det lättaste hade bara varit liksom att de går på varandra och liksom gör så här typ vanliga attacker på dem och swipar och grejer, men de interagerar med varandra på ett jävla coolt sätt. Liksom att de biter varandra mot svaga delar och de liksom griper tag i dem och slänger ner mot marken och flyger iväg med dem. Det, liksom, det ser bara väldigt, väldigt realistiskt ut när de slåss. Så efter att ha jagat den här Anjanathen och ser hur en jävla flygande grej kommer ner och plockar upp han som en jävla bitch, och jag bara fan, det är nästan synd om han. Och jag har också lite svårt för det här liksom, när ett monster slutar anfalla mig, vänder på klacken och springer hem haltandes som en jävla trasig hundvalp. Då får jag lite dålig samvete. Det är alltid liksom en så här moraliskt gupp jag måste ta mig över varje gång jag jagar efter ett skadeskjutet djur liksom. För att liksom bara, nej, nej, den bara, nej, jag vill bara hem, jag vill inte slåss längre. Det har inte jag. Ska klappa på dig T-Rex. Den jäveln har inga problem att jaga efter mig när jag haltar med svansen mellan benen iväg därifrån. Jag ska hela mig. Jag förstår, du är det som liksom går över blodpölar utan att bry dig. Bara, ja, men här har någon uppenbarligen blivit inte mördad. Mitt problem. Men jag ser ingen kropp, så det är inte mitt problem. Ja, Oliver, han tyckte ringa polisen på T-Rexen. Vad bra, då var vi en mindre. Ja, en människa mindre. Jag gillar också striderna. Det är liksom, det är mycket mer Dark Souls i fighterna än vad det är liksom Devil May Cry. Att du har liksom inte en miljard olika kombos, men det handlar mer om att liksom taktiskt och systematiskt angripa liksom delar på monsterna med rätt attacker och tajma dem rätt och liksom hålla sig lätt på foten och se till att inte bli träffad. Så att jag som gillar Dark Souls och Bloodborne och de här grejerna liksom kunde hitta ett fotfäste i striderna ganska snabbt. Jag gillar världen. Den är
Den är mysig att bara ta sig omkring i. Och jag gillar monsterdesignen som fan. Har du tänkt också på att där är typ Destiny? Jag håller inte med. Men du får gärna säga varför du tycker det. För att det handlar om liksom att göra, du gör en grej och du gör det om och om och om igen. I löfte om att du ska få grejer som gör dig starkare så att du kan göra samma sak på svårare nivå om och om och om, och om igen. Och du kan göra det i co-op och du återvänder till din jävla social space om och om igen och crafter nya grejer och köper nya grejer och lämnar in grejer och plockar på dig nya liksom exakt likadana bounties som att plocka växter 7 gånger. Alltså rent strukturellt är det ju liksom, det är ju Destiny. Skillnaden är liksom vilken typ av spel det är, för att det är uppenbarligen inte en shooter. Ja, alltså jag skulle säga att skillnaden är mycket större än så, för att Destiny handlar bara mycket om att du ska hoppas att du får det rätta elementet du ska, så du får ett nytt vapen, medan här kan du verkligen sikta in på att det här vapnet vill jag ha och de här delarna jag behöver. Så är det visst, det är ju random för typ de delar du får, men ja, men alltså du vet när du dödar en Anjanath så vet du att du kommer få Anjanath-delar. Ja, precis, och då kan du bygga Anjanath-armor, medan i Destiny verkligen säger jag hoppas att det här engrammet ger någonting jag vill ha. Jo, men det är en ganska liten skillnad. Jag menar, ifall du hade ändrat Destiny så att du vet ungefär vad du kommer få, så är det fortfarande samma spel, förutom att belöningssystemet är bättre. Rent strukturellt är det ändå samma grej. Ja, det är inte så att det är helt olikt, men jag skulle nog ändå inte, alltså hur man spelar båda spelen tycker jag är så himla annorlunda, med tanke på att det är faktiskt kul att slåss mot monstren här. Jo. Jag tänker bara strukturellt. Jag tycker ju Monster Hunter är bättre än vad Destiny är utvis, men jag bara kommer tänka på det liksom, att det har liksom en liknande loop. Jag har inte testat på co-op än. Har du inte testat någon så här SOS-grejer och skit? En gång, men jag fick inte. Jo, jag fick in en spelare, men jag hittade aldrig honom i världen. Nej, men du har inte svarat på andras SOS-grejer. Nej, jag har inte fått chansen att göra det. Men, jo, men alltså du går till ett questboard och sen så söker du efter andra som har postat. Jaha, nej, det har jag inte gjort. Nej. Det är rätt så kul. Det gjorde jag när jag typ skulle, vad fan jag behövde. Jo, när jag skulle crafta så att jag fick så här vattenskada på mitt vapen. Då behövde jag döda ett visst monster och då letade jag alltid efter SOS-uppdrag där de hade det monstret på listan, så slapp jag liksom jaga det själv. Ja, kan man leta efter specifika quests då? SOS, ja, precis. När du söker efter typ quest så kan du säga, ja, men det här monstret vill jag döda, och så söker den efter sådana uppdrag och sen ibland hittar den sådana och ibland hittar den inte sådana. Det är ju nice. Du liksom, kan man jobba med någonting själv samtidigt som man hjälper någon annan. Ja, men det är jättekul. Anledningen till att jag inte hittade den andra spelaren kan vara för att jag var liksom, precis när jag joinade så var jag liksom precis i slutskedet av en fight och jag var tvungen att springa efter den även, så att jag var liksom i konstant rörelse. Och sen lyckades jag såg spelaren precis i slutet när jag hade dödat monstret, så han liksom precis karva lite delar från den, men mer än så har jag inte spelat i co-op. Jag kollade in i det här gathering, vad kallas det, stället där man kan typ möta upp gathering andra. Gathering. Ja, precis. Såg där jag ingenting där. Jag vann över Jimmy på att bryta arm. Wink, wink. Undrar vem som hade vunnit i armbrytning och är i verkligheten? Jimmy, utan tvekan. Jimmy, jag är fullkomligt värdelös på armbrytning. Alltså, du är lite som mig, så att du är liksom seg i musklerna, att du kan typ låsa dig och sen så händer ingenting med dig. Ja, men just i armbrytning, alltså jag har försökt på flera olika ställen och min kraft kommer inte ut i armbrytning, inte alls. Nej, okej. Okay. Jag tror att jag har liksom inte alls tekniken för att bryta arm. Och därför är jag helt övertygad, men nästan vem som helst klarar mig på det faktiskt. Ja, jag vet inte. Innan du sa det så hade jag liksom inte kunnat veta vem jag skulle satsa pengar på i en anbrytning mellan er två. Däremot så vet jag att Sebba hade ju alltså verkligen fistat sönder mig. Nej, Sebba hade jag golvat. Det är lugnt. Det är lugnt. Hans biceps är alltså, det är som 2 meloner. Inte vattenmeloner kanske, men liksom 2 så här liksom goda, vad kallas de?
kantalopmeloner. Ja, jag vet inte vad han kallas. Vanliga meloner. Honungsmeloner? Han är en bäst. Ja, precis. Honungsmelon. Så jag brukar sitta och klämma på dem och då skäms. Det finns tekniker för att ta typ ner vem som helst i armbrytning, ja. Oavsett om de är starka eller inte. Ja, men det gör det säkert. Nej, så Monster Hunter, jag är glad att jag gav det en chans, och sen jag köpte det så har liksom allt annat hamnat i skymundan lite. Yakuza Zero och Nier Automata och Shadow of the Colossus. Shadow of the Colossus var jag skitsugen på för ett par veckor sedan, och sen när det släpptes så hade jag typ ingen lust att spela det. Jag har bara spelat typ två bossar hittills, men snyggt är det. Jag spelar med. Jag kom över hälften i Shadow of the Colossus. Mm. Och att jag hade ju inte... Det är länge sedan jag spelar nu. Jag har ju aldrig spelat PS2-versionen. Jag har ju bara spelat HD-remaken på PS3 tidigare. Ja, jag ägde inte PS2-versionen, för jag ägde inte en PS2. Men jag lånade en PS2 av en kompis och det spelet tillsammans med Snake Eater och Devil May Cry 3. Och Shadow of the Colossus var det jag spelade minst. Jag startade det och det var liksom, alltså, rena diabildsshowen. Alltså, jag fick ont i huvudet av att spela det spelet. Bilduppdateringen var helt horribel. Alltså, det spelet är imponerande även idag, tycker jag. Ja, det är liksom, på alla, det är inte andra likt, sätt. Alltså, det är bara ett annat spel som jag tror liksom kan mäta sig med hur det känns att springa på liksom stora fiender, och det är God of War 3. Mm. För att det är liksom, alltså, för den som inte vet, så Shadow Colossus, det är att man är i en värld ganska ödslig och tom, och sen man ska försöka återuppliva sin döda flickvän genom att döda, vad är det, 16 kolosser som finns i den här världen, för att få tillbaka hennes själ. Och sen så rider man dit, och liksom, sen har en varierande storlek, men många är ju liksom skitstora, så man springer runt den där jäveln. Alltså, de rör sig till och med långsamt för att de är så stora. Liksom. Så det är... Mm. Och så klättrar man på dem och klamrar sig fast på dem och så stäbbar de dem med svärdet och bara sprutar blod och grejer. Så att det är... Det är svart blod. Ja, det ser alltså, grisigt ut. Det är så... Nej, men alltså, det är så imponerande. Alltså, även nu, liksom, den här remaken, den är ju... De har liksom uppdaterat det hela visuella. Så att det är ju... Det ser ju som en nytt spel i princip. Det är betydligt snyggare än vad The Last Guardian är. Ja, alltså, världen är ju mer... liksom utfylld. Vilket också startade en ganska intressant diskussion när spelet kom ut, var just det här att med spelbevaring och sånt, att visst att man har uppdaterat spelet, men är det verkligen samma sak? För att om man tänker när Fumito Ueda gjorde spelet, så då var liksom, ja, men vilka färgpaletter man använde, och liksom att begränsningarna i hårdvaran präglar ju också hur spelet kommer vara. Och sen så när man gör en sån här remake så ändrar man det. För att jag har hört många så här kritisera spelet, eller kritiserat, men liksom någon form av kritik, liksom att det är inte riktigt samma sak längre, för att du har liksom stora skogar som är, ja, vad ska man säga, liksom mer större omfång på det, så att världen känns inte lika tom och ödslig som passar spelets tema sen tidigare, är det många som har sagt, för att ja, men skogen ser ut som en skog nu, och jag antar, att, jag antar att de här människorna är stadsbor som aldrig typ varit nära en riktig skog. För att... Men jag kände också så här typ att... Ja, men det är ju en intressant vinkel då. Och så tänkte jag, ja, men det kan ju hända liksom, jag också tycker det. För att det är ju en skillnad då. För att du har ju kanske inte ursprungsartistens liksom vision med spelet. När någon annan har liksom satt sin prägel på det här sättet. Och liksom gjort den mer... Liksom fyllt världen mer. Mm. Men jag... Även om diskussionen är intressant, håller inte med, för jag tycker det här spelet känns väldigt mycket som HD-remaken när jag spelar den, förutom att då att världen är, visst, det är lite mer att titta på, men känns fortfarande ödslig och tom som den ska göra. För att ärligt, ja, alltså det är typ när man rider genom de här skogarna, det är inte så här bara, oh wow, här ska jag vilja utforska och liksom, gud, värsta så här lullull, Sagan om ringen, mysfylke liksom, utan det är fortfarande så här, är en tom skog, det kan vara jävligt obehagligt det också, för att det är bara en skog. Det är en tom, livlös skog, bara att det är liksom mer växtlighet. Ja, ja, men där av stadsborna liksom, de bara, åh nej, det är inte betong här bara. Det är lite mer träd. Gud vad allt känns levande, och man bara, please. Så vitt jag vet, alltså, baserat på vad jag har spelat och vad jag har känt, alltså, det är ju exakt samma spel sett till spelmekanik och animationer och liksom storleken på banan och grejer. Det som ändras är ju
helt kosmetiskt. Mm, ja, men och det så kan att, ju ta ifrån upplevelsen. Jo, absolut. Absolut, så att det är ju som att jämföra med hur originalversionen av Star Wars såg ut och hur de nya versionerna av Star Wars ser ut. Det är liksom samma film fast den ser annorlunda ut. Och de flesta håller väl med om att de originalversionerna är charmigare. Problemet med Star Wars som inte Shadow of the Colossus gör är att de har ju lagt till scener i efterhand med värdelös CGI och typ horribla Muppet-konserter och grejer. Det har de ju inte gjort här i alla fall. Men skillnaden också i Star Wars är det att George Lucas har pillat på det själv. Här har ju inte Fumito Ueda haft någonting med spelet att göra. Men jag tycker känslan är intakt. Det är liksom, det är en väldigt speciell känsla i de här spelen och det är något som går igen i både Ico och The Last Guardian också. Att det här är spel som inte är som några andra. Det är liksom det är något extra med dem. Det känner man igen när man liksom spelar dem första gången. Verkligen. Man känner igen så att det är. Det finns en intressant artikel. Jag vet att jag och Johan pratade om det här för några veckor sedan. Det var tidningen Fienden som har två nummer. Och jag tror att man kan läsa båda numren på deras hemsida. Fienden.ti. Ja, men i alla fall. Sök på Fienden tidskrift så kommer man in där. Och där har de en artikel om Fumito Ueda. De skulle ta reda på om han var en konstnär eller inte. För att han själv säger att han inte gör konst. Men så tog de liksom kollade på hans... bakgrund liksom, vad har han för utbildning liksom, vad är det för influenser som kan ha influerat liksom, på det sättet han gör spel på, för att ingen annan gör riktigt sådana spel. Det är en väldigt intressant artikel som jag tycker att man borde läsa om man är intresserad. Men vad kommer fram liksom, till för oss som inte kommer läsa artikeln? Nej, men liksom där de tittar liksom vad han har. Det finns tydligt drag av de här influenserna liksom, från hans skolgång, från vad han typ har läst som kan ha påverkat hur han har gjort de här spelen. Så ja, jag menar, jag liksom skulle typ definitivt säga att han är en konstnär. Jo, men han själv säger ju inte det. Det är ju det som var intressant. Det var ju den friktionen som fanns. Han själv sa att nej, jag gör bara spel typ. Och sen så börjar man nysta med det. Så han anser inte att spel kan vara konst då? Det kommer inte jag ihåg när det är länge sedan jag läste den här artikeln. Men det låter ju så om man säger att jag är ingen konstnär, jag gör bara spel. Jo, precis. Men kanske inte i ett sån här nedvärderande sätt. Utan det kanske är att jag kanske inte tänker så. Eller det kanske finns en vilja hos den som skriver artikeln att det ska... Att jag ser upp till den här personen så mycket att jag vill att det ska finnas en högre... liksom tanke med det här. Man kanske menar att det finns artist på mitt team, det är inte jag. Jag är typ producent eller jag är director. Jag vet inte, men det är tydligt att han har vision. Det där är, liksom, nu kommer jag tänka på en annan grej, för att alltså, konst blir ju konst när det säger någonting till dig som person. Det är väl ändå den simplaste definitionen av vad ett konstverk är. Gud, den här diskussionen känner jag så väl igen. Men man har ju haft den här 100 gånger. Men alltså ifall en vit tavla är liksom vacker för dig, då är det väl ändå konst. Även om jag kanske inte förstår varför man skulle vilja ha en vit duk på väggen. Kan vara. Ja, det kan vara. Det är ju väldigt subjektivt liksom. Så, eller om en vit duk med ett svart streck på. Så det är i alla fall någon form av effort som har gått. Men det kan ju gå åt båda hållen. Liksom. Den som har gjort den här saken då, vill den försöka förmedla någonting? Och sen vad betyder det för betraktaren? Ja, men jag känner ju så att om vi säger att en person målar en tavla och tycker att det här är bara skräp. Det är liksom, jag gör bara detta för att sälja pengar. För att tjäna pengar. Jag vill sälja den här till idioter som tycker att det här är snyggt. Om jag då ser den här tavlan och tycker att den är skitsnygg, då är det ett konstverk för mig och jag bryr mig inte om vad den här idioten som har målat den säger. Jag antar att det mest rättvisa vore att låta betraktaren tycka vad den vill, ifall det skulle ligga i konst eller inte. Men sen samtidigt så är det lite orättvist mot upphovsrättsmannen som inte får bestämma ifall det är konst eller inte. Men han får ju bestämma vad det är för honom. Alltså, men jag vill säga, typ, jag tycker att vi tar det senaste exemplet, Blade Runner 2049.
Det tycker jag är liksom ett konstverk till en film. Varenda bildruta i den filmen hade jag kunnat liksom bara göra en screencap av och sätta upp på väggen och vara nöjd. Och om alla människor som var inblandade i den produktionen sa att det här är inte konst, det är skräp. Det hade inte gjort någonting. Jag fortfarande tyckte att det var liksom ett konstverk. Men konst kan också vara, alltså man kan också koka ner som konst är någonting som innehar mening för betraktaren. För att kalla det konst. Ja, men det var ju det jag sa med andra ord i början. Liksom, att om någonting säger dig någonting. Alltså om det betyder någonting för dig. Det räcker med att det är en individ som tycker att det är konst, så är det konst. För den personen? Ja. För den personen. Men det är... Vi säger åka med spelet. Det är också ett konstverk i mina ögon. Men det är jag inte ensam om. Men om Hideki Kamiya hade kommit ut och sagt bara, nej, det där är inte konst, det är bara ett spel. Men fuck you. Okej, det är inte konst för dig, det är ett arbete för dig, men det är liksom, det här är ju uppenbarligen ett konstverk. Mm. Det är samma, alltså intressant. Samma som vadå? Det var bara en annan grej jag tänkte på. Det är en kille som gör filmrecensioner på YouTube. Som heter Jeremy Johns och han har hela tiden sagt att jag är inte en filmkritiker. Han vill liksom inte hållas upp till den standarden. Och jag hade en diskussion med en kompis om detta. Jag säger liksom att hans heltidsarbete är att se film och sen lägga ut en video på internet där han pratar om den här filmen och så ger han den liksom ett betyg. Han kör inte sifferbetyg utan han har ett system där det är typ dog shit, I will forget in T-minus one day, would enjoy more if I was drunk, enjoyable, no alcohol required, worth buying on Blu-ray och awesome tacular. Men det är fortfarande ett betygssystem liksom. Även om det inte är ett konventionellt sådant. Och så kallar han dem movie reviews. Då tycker jag att liksom, då är du en kritiker. Ja. Eller? Jo, det är väl. Det borde vara det. Alltså, om jag... Fast vad vill han kalla sig för istället? Movie guy. Alltså någon som bara gillar film och pratar om dem. Och det är det väl också, men samtidigt så det är liksom, det är hans inkomstkälla, det är det han gör liksom, som sätter bröd på bordet. Och jag antar att det är skillnad på vad du gör för jobb och liksom hur du identifierar dig som person, för att om jag hade jobbat på typ ICA så hade inte jag identifierat mig som ICA kassör. Men samtidigt så ifall någon skulle säga till mig att men, du är väl en ICA-kassör, då kan jag säga nej. Om jag gör det. Jag tror jag kommer, det kom upp på Twitter och det var någon kille som sa typ att var liksom, hur ser du på detta och detta? Han bara, nej men alltså det där, jag är ingen kritiker så du kan liksom inte kritisera mig för detta eller du kan inte bla bla bla. Och jag känner liksom att det känns bara som ett sätt liksom för att typ undvika att liksom ha någon sorts kvalitetsstandard. Ja, men det där är lite svårt kan jag känna. För anta att en snickare gör någonting som vi tycker liknar en stol. Skulle den här snickaren kunna hävda att nej, det är ingen stol. Det är ett sittverktyg. Ja, men det är samma sak. Ja, det är det jag menar. Det är en annan sak om man säger det är ingen stol, det är stereo. Kan vi göra så med våra definitioner? Jo, men alltså, kan man göra så med våra definitioner? Det är det jag frågar mig. För det är ändå det som vi ändå pratar om här, hur liberala vi ska faktiskt vara med att låta folk ha sina definitioner av olika saker och ting, utan att det ska förvirra för mycket kring diskussioner om det. Alltså, poäng, till exempel, skulle den här, vilken titel skulle du ge den här filmmänniskan då? Jag skulle placera honom i filmkritikerfacket. Alltså jag skulle kunna säga att han, alltså hade han inte haft sitt betygssystem och sådana grejer, så skulle jag säga att han analyserar film, men det gör han ju inte riktigt heller. Precis. Nej, han skulle kunna vara en sofftyckare också ifall man vill. Men det är ju också en sorts kritiker. Ja.
Men alltså, han kallar dem också reviews och han sätter ett betyg på dem. Och sen i slutet av året så sätter han upp topplistor på hans favoritfilmer. Och sen topplistor på de sämsta filmerna. Vilket var det jag menar också. Hur liberala ska vi vara mot folk som vill ha en annan definition av sig själv? Eller ha en annan definition av någonting som inte riktigt blir, alltså, som blir förvirrande att tala om. Till exempel som snickaren gör en stol. Nej, det är ingen stol, det är ett sittverktyg. Det är, precis som du sa, Oliver, så är det en jäkla skillnad från den här personen hade sagt nej, det här är en stereo. Ja. Det hade vi inte kunnat likna den som ens. Så. Nej. Men den här personen, nej, det är ingen stol, det är ett sittverktyg. Kan man vara så? Kan man bara ge med sig där i den diskussionen och bara, ja, ja, det är ett sittverktyg. Ett sittverktyg är en stol. Ja, men en filmtyckare, jo, men är också en kritiker. Det är en bra kritiker. Jämförelse nu när jag tänker efter, för att det är det han säger i princip. Det är liksom, han gör... Det han tillhandahåller är recensioner. Vilket gör han per definition en kritiker. Men han vill inte kalla sig kritiker. Han vill kalla sig kille som pratar om film. Och det är liksom det här stol- och sittverktyg-grejen. Det är samma sak, men det beror på hur skaparen vill definiera det som. Själv. Poängen för mig är att alltså, han får kalla sig vad fan han vill. Jag bryr mig inte. Grejen är att jag ser honom som en filmkritiker. Ja, och det tror jag flera andra gör, men frågan är också hur, alltså, hur långt kan det här gå egentligen? För det kan gå ganska långt. Så här, från företag till företag så kanske det blir helt oigenkännligt då med vilken roll man faktiskt jobbar som. Man jobbar exakt samma sak, men det heter något helt annat. Mm. Det blir ju skitförvirrande att ha en sån form av terminologi, och då är det ju liksom frågan om hur långt kan man liksom gå för att tillåta någonting sådär. Alltså, det finns ju ingen den enda anledningen som finns att inte tillåta det är för att det blir förvirrande i vanlig social diskurs. Alltså för mig är just det här fallet med Jeremy är att han fyller i alla de här liksom kriterierna för vad en filmkritiker gör. Och förutom en grej, han har inte en filmkritikers smak, om ni förstår vad jag menar. Han gav Suicide Squad samma betyg som Blade Runner 2049. Och den här personen tittade på? Nej. Ja, men alltså, han har bra åsikter i andra grejer. Men typ som jag kollade på den här topplistan, hans favoritfilmer 2011 tror jag det var. Och det var liksom bara massa superhjältefilmer. Och sen Harry Potter 8 på första platsen. Och Drive var inte ens med. Och då kände jag bara, okej. Okay, du har inte rätt att kalla dig filmkritiker längre. Oliver skickade med det. I agree. No, you're not. Men det, alltså, det är väl där det blir liksom lite dimmigt för mig när det kommer till med definitionen av det. För att han har verkligen horribel smak i vissa avseenden. Suicide Squad, alltså, han får höra det varje dag på Twitter. Du gav Suicide Squad så här och så här. Men för den här diskussionen som vi har just nu, den här stammar ju också för vad heter han? Fujitsu Ueda? Mito Ueda. Fumito Ueda? Ja. Ja. Den här stammar ju därifrån ifall han vill kalla det konst eller inte, och vem som egentligen har rätten att kalla det för konst. Och då pratar vi också återigen om att låta folk definiera olika saker. Precis. Men konst är så jäkla svårt, för om varje person individuellt har rätten att kalla någonting för konst, så saknar också uttrycket konst någon form av mening för den generella publiken. Alltså, om vi inte kan komma överens om vad konst är, så är det också ett meningslöst begrepp. Fast är det verkligen det om du ändå sätter individen i fokus här? För att det blir så här att om konst är något som skapar mening för någon, där har du ju, då har du ju definitionen av konstbegreppet. Ja, men vi kan ju aldrig diskutera det på en samma nivå. Ja, men alla måste kunna förstå, alltså, om någonting ger mening till mig, det måste ju alla kunna förstå. Ja, och då, men de kan förstår inte vilken mening, de förstår inte när det börjar ge mening, varför det ger mening för dig. Alltså, om jag säger att ett Per Gessle-album är konst, det finns ingen som kan attackera, alltså, det blir inget ens en diskussion om det. Nej, men det är om vi bara säger så här, men det här är konst, bara okej. Okay. Liksom, ja, det är den diskussionen du kan ha. Ja, men nej, inte riktigt. För då blir det så här, okej, du anser det här som konst. Varför är det? Alltså, vad är det då för mening det här objektet ger dig? Då kan man få en diskussion om det. Liksom, och säga, okej, men jag känner inte samma sak. Eller, exempelvis. Eller, nej. Det där jag inte tänkt på, eller det där låter helt absurt. Alltså, men det finns ju ingen
common approval om vad som är konst då längre, eller inte. Nej, men det kanske inte behövs. Nej, så kan det vara. Men det kommer skapa kaos kring begreppet konst. Nej, men inte om vi går efter definitionen att det är något som skapar mening för dig, att det här är konst. Sen bara, okej, men kan allt vara konst då? Ja, det kanske kan vara, och så kanske man får köpa det. Vilket är det jag menar, att konstbegreppet då förlorar all betydelse? Nej, men det behöver inte vara det om man inte vill. Det är som att jag kan kalla allt för en bil om jag vill. Nej, men... Nej, det här är en bil för mig. Det är inte riktigt samma sak, för att konst är ett mer diffus begrepp, men en bil har ju faktiskt ett faktiskt objekt. Det är det jag menar. Konst har inte det, därför blir det kaotiskt kring begreppet. För att konst är inte det. Alltså, förstår du? Det är liksom så att konst är inte en fysisk sak vi kan ta på, medan en bil är det. Det finns typ inga begrepp som vi har som saknar gränser helt och hållet, som ordet konst. Det kan vara vad som helst abstrakt, då. Jag kan lika gärna säga X. Jo, men om vi säger bara konstig mening, alltså ge mening till en person. Någonting som ger mening till en person. Det måste ju vara liksom ett så enkelt som det bara går. Ja, att kunna definiera det. Men det finns ingen mening att kalla något för konst längre då. Fast jag ser inte riktigt problem. Jag tror ju att det kan ge mycket, alltså det ger ju mycket djupare diskussioner om man börjar liksom säga, okej, varför är det här konst för dig? Om man går den vägen istället för att bara säga, vad är konst och vad är inte konst? Hänger du med på vad jag menar? Ja, jag förstår precis vad du menar. Jag håller med dig till en viss del. Det är bara det att om alla kan kalla sig för någonting, så finns det ingenting speciellt med det. Och då blir det någonting som blir meningslöst för alla. Fast nej, jag håller inte med där. För att det blir ju inte meningslöst. Det är alltid, för det är så kopplat till individen i den här frågan. Och det kan man ju tycka vad man vill om. För det tror jag att många är så här, bara, så här, varför ska det bestämmas så på individnivå? Men det är överkomligt för mig. Ja, men det blir ju inte det när det är så personligt som det är. För vi har inga definierade regler som säger att det här är konst. Men om varje person liksom har att de här... Vi vet att konst ska ge mening till någonting, och då har alla individer får liksom bestämma själv liksom, vad är konst för mig? Och det är det jag menar. Att om konst, man inte då... kör det absolut det lättaste, som typ traditionell konst, som typ skulpturer, målningar, etc. Men man kan också se ett hantverk som ett konstverk, om man säger så. Jag kan ju säga att luften här inne är konst. Alltså allt kan appliceras och bli konst. Luften är konst för mig. Vatten är konst för mig. Förstår du? Men om du säger så här, luft är konst för dig, då vill jag höra ett argument för varför du tycker det. För att luften är så otroligt vacker. Okej, vad är vackert, men det är också, med den? Det är också diffust. Jag känner att den ger mig liv. Men det är ju för att den medicinskt ger dig liv. Förstår du vad jag menar? Att... Alltså jag får ju kalla det för konst. Och jo, men jag vet att du inte tycker det. Så att det blir liksom ett... Det går inte att liksom... Fast säg någon som inte kommer komma på det här som ett konstverk till sist. Och samtidigt, skillnad här också. Luften är inte någonting som människan har skapat. Och det är också någonting som måste definieras då. Alltså konst måste ju vara något hantverk. Det finns inget naturligt i konst. Medan ni har diskuterat det här, så har jag försökt liksom komma på de simplaste kriterierna som ett konstverk måste falla i. Och jag tror att det måste vara ett objekt som har en estetiskt värde. Någonting som... Religion kan inte vara en konst. Inte nödvändigtvis, för att du skulle också kunna se en rad kod som ett konstverk. Och en rad kod behöver inte ha något estetiskt värde, det är en rad kod. Nej, men alltså det ligger ändå ett estetiskt arbete bakom det, liksom att det är någon som har gjort detta. Precis. För att få det där, att liksom där kan få en elegans. Det måste vara skapat av en människa. Det måste vara skapat av någon. Och då får ju konst mer betydelse på en gång. Ja, precis. Och det är inte luft. Precis. Luft är inte skapat av människan. Det beror liksom på ifall du tror på Gud eller inte. För att i så fall så kan man ju säga att hela jorden är ett konstverk. True. Är Gud en människa? Nej, men det är liksom... Han skapade oss till sin avbild. Eller det är en, tvärtom. Det är en medveten, självmedveten och intelligent varelse som har skapat någonting. Och människan är skapad i Guds avbild. Nej, men I guess Oliver har en poäng faktiskt. Precis, ja, men det kan jag också hålla med om. För att, liksom, för att det var det första jag tänkte på när Robin sa luft. För att liksom, alltså det finns en viss skönhet i hur världen fungerar, oavsett liksom ifall man tror på hur den
uppkom, så är det liksom att perfektionen i hur planeten och livet på den samexisterar är, det är ju elegant, för att uttrycka det milt. Jag kom på en fråga nu. Jag tycker det här är en jätteintressant diskussion. Det bara poppar upp saker, så det är inte meningen att avbryta någon eller dra av en tanke, utan ni får avbryta mig då. Mm. Men en fråga: är konst alltid kopplat till konstnärligt? Hur tänker du då? Jag tänker på, vad betyder konstnärligt för er? Alltså, eller konstnär? Vilket sammanhang? Alltså, vilket du vill. Bara poppa upp. Jag försökte dra igenom så många sammanhang jag kunde i huvudet, men jag ville göra ifall ni kom på fler idéer. Vadå, att du, konstnärligt eller konstnär? Att du i uppsåt försöker göra någonting konst. Eller? Till skulle exempel, det, skulle man säga att det är konstnärligt? Att jag, ja, precis. Att jag, för det är jag undrar också. Behöver de här alltid höra ihop? Konst? Nej, det tror jag inte. Konstnärligt och konstnär alltid vara tillsammans? Nej, det vet jag inte. För att jag ser det som att en människa kan vara konstnärlig utan att någonsin ha liksom målat en tavla eller spelat in en platta eller gjort ett tv-spel eller en film. Okej, så om vi släpper konstnärligt och går till konstnär då? Hör konstnär och konst alltid ihop? Det blir alltid skapare och objekt, så att säga. Konstnär är väl bara någon som liksom gör någonting med uppsåt, liksom, ja, att förmedla någonting genom sitt hantverk. Konstnärligt var nog det jag undrar över mest då. Mm. Nej, men just det här, liksom, jag tror att, som jag tänkte på alldeles nyss, jag försökte liksom komma på, min första tanke var att det finns nog inget objekt i världen som är ett konstverk för alla, men sen kom på liksom att jag tror inte det finns många som anser Mona Lisa inte vara ett konstverk, men det är för att vi liksom redan som småbarn får reda på att det här är konst. Liksom Mona Lisa är typ min definition av vad ett konstverk är. Det är den tydligaste liksom symbolen för konstverk. Precis. Eller konst. Precis. Inte konst, men konstverk. Ja, men konst också. Men ifall du skulle säga typ, men bara ordet konst, det får liksom någonstans i bakhuvudet så ser jag Mona Lisa. Mm, mm. Och Starry Nights. Nästan alltid målning för mig. Men konst. Men jag tänker, om en människa som är liksom en 50-åring som har levt i typ Amazonas djungeln hela sitt liv och inte liksom ens vet att konst är ett begrepp. Mm, mm. Och så presenterar vi Mona Lisa för den här människan, då är det uppenbarligen liksom inte samma reaktion som du skulle få om jag stal Mona Lisa och satte upp den på din vägg. Ja. Så att jag tror liksom att det kan, liksom ett konstverk kan ju omöjligt betyda samma sak för alla människor, vilket betyder att. Men det är ändå intressant att konst, eller att den kollektiva värderingen utav ett konstverk påverkar vad som är konst. Förstår du vad jag menar? Mm. Alla tycker om Mona Lisa, därför blir Mona Lisa svindyr. Ja, men det är för att vi liksom redan alltså det första vi får reda på Mona Lisa är att det är liksom, alltså, en av de liksom största konstverken i världen. Inte största bokstavligen, men liksom en av de mest respekterade konstverk. Det är jorden. Ja, men det är ingen som kan sno jorden, Jimmy, så vi går vidare. Ah, säg aldrig. Men vet, rätt som det så kanske vi redan i full, hela vårt solsystem dras efter någon stor jäkla liga som har snott det till sin allt egen kollektion. Allt jag ser nu är memen. Aliens, man. Aliens. Jag gillar hur långt det tog för er att koppla. Men man tänker liksom i västra civilisationen, så Mona Lisa är väl ändå någon sorts liksom gemensam nämnare när det kommer till konst. Mm. Det är det som är så konstigt, för att konst kan ha en kollektiv betydelse. Men vi kan också prata om konst som en väldigt extremt individuell betydelse. Jo, men om vi tre kan komma överens om alltså någonting i hela världen som vi alla anser vara konst, då är det ju plötsligt kollektivt. Jo, eller? Men inte på en sån stor skala. Nej, men jag tror det är ganska nytt att
jag tror ändå att det är ett relativt nytt fenomen att man försöker definiera konst som mer saker än typ målningar. Ja, det är det jag tror, det är det jag tror problemet här stammar från också. För att när jag började läsa medie- och kommunikationsvetenskap så liksom första grejen var liksom, okej, men vad är ett medium? Och vi pratade, och liksom då var det alltså att först definiera det begreppet. Och, och då gick vi också igenom saker som liksom var nytt. Som att skriva på papper är ett form av medie, för det är så vi kommunicerade liksom en gång i tiden, var liksom med hjälp av papper. Röksignaler, runstenar, alltså det togs också in i det begreppet och det var också nytt. För att om man tänker, jag tror det var tidigt 50-tal eller något, så var det ju liksom tv, radio räknas som medier liksom. Och inget annat, medan nu kan man säga teaterpjäs kan också räknas som en form av medie, film. Så att det är ett väldigt nytt tror jag att man försöker väva in så mycket som möjligt i olika saker. Både medium och konst är väl typ två saker som alla människor utan att tänka efter vet vad det är för någonting för dem, men kommer ha mycket svårare att försöka förklara vad det är. Men frågan är ifall det beror på bristen av kunskap att man kan göra det, till exempel. Alltså att din vy är så pass begränsad att den vyn i sig sätter gränserna för vad någonting kan vara. Jag tror det bara handlar om att vissa saker är bara väldigt abstrakta i sin natur. Det handlar liksom inte så mycket om att här är någonting som vi inte vet vad det är för någonting. Eller vi inte lärt oss tillräckligt om. Konst är liksom per definition svårt att definiera. Ja, det är det. Det i sin natur. Så, ja. Nej, för att jag vet att jag hade diskussionen inte för länge sedan heller om vad man kan skämta om med någon annan, eller ifall man kan skämta om någon annan och veta om att den personen är okej med skämtet, i stort sett. Ja, nej, jag förlåt, att man kan veta vad lättare. Andra tycker är roligt. Så var det. Just det, liksom vad man kan och inte bör skämta om. Det, alltså, jag och Sebbe hade en rätt intressant diskussion om det för några dagar sedan. Min åsikt är att, eller min tro snarare, alltså jag tror att man ska, att man kan skämta om precis vad som helst i rätt sammanhang med rätt publik och med rätt visst rätt mått av elegans slash. Jo, men frågan är, kan du veta om någon annan tycker att det är roligt? Nej, kan man inte. Men det är omöjligt. Det är fullkomligt det är totalt, omöjligt. Det var min tes också. Ja, det finns totalt ingenting vad som är kul. Så i princip, vill du underhålla dig från att skada någon, så absolut störst, bäst bett har du på ifall du aldrig skämtar. Men jag kan ju göra en ganska bra bedömning på vad ni tycker är roligt. Och om jag inte vet inte liksom exakt om dig. Att... Nej, men det vet man inte. Alltså, däremot så kan jag säga liksom att det är svårt att säga att här är ett skämt. Kommer Jimmy och Robin skratta för detta? Det är svårt att säga. Mm. Men däremot så har jag ganska bra hum om vad jag inte kan skoja om med er. Jo, men sen så måste vi också avgöra diskussionen att all humor går ju inte ut på att slå ner på någon. Nej. Där har du ju en stor skillnad, för det är ju så här avsikt. Fast fortfarande, du behöver inte skoja om någon. Du kan fortfarande dra ett skämt om två tomater som gick över vägen. Nej. Och någon kanske skrattar lite förnämt men inte alls tycker det är kul. Alltså, kult. Men ingen tycker tomatskämt är roliga. Oliver, ska jag berätta den här för dig och ska du hålla för dig för skratt? Det var mitt favorit när jag var liten. Åh, gud. Åh, gud. Jag känner mig mer, hade jag vetat, alltså rent hypotetiskt, om Jimmy hade blivit sexuellt utnyttjad av sina föräldrar när han var liten. Mm-hmm. Så hade jag inte skojat om den typen av abuse. Förstår vad jag menar? Mm. Men det är liksom det är bara helt givet. Ja, precis. Men det är som sagt, det är en intressant diskussion, precis som vad är konst och vad är ett medium och liksom... Men alltså, vad heter han? Pablo... Picasso? Nej, han är svensk.
Escobar. Nej, jag har ingen aning. Jag vet inte vem det är Pablo du pratar om. Han är någon, alltså Pablo, om inte han är typ någon sportpersonlighet eller någonting. Tänker du på Paolo Roberto? Jo, precis. Inte Pablo, Paolo Roberto heter han, va? Ja, precis. Han blev avstängd från Facebook för ett skämt han drog. Skämtet gick något i stil med, vad heter, och jag liksom, det här är inte ett direkt citat, jag kommer inte ihåg, men det var i stil med, vad heter den mest lättkränkta roboten? R2 Me Too. Fy fan vad dåligt. Fy fan vad dåligt. Och det blev han tydligen också, jag känner inte till detaljerna, men tydligen blev han avstängd från Facebook för detta. Och jag tycker inte att man ska kunna bli avstängd från Facebook för ett dåligt skämt. Jag vet inte om jag drar ett judeskämt på Facebook, Oliver, som på något sätt hånar deras upplevelse eller deras... Jo, men då blir det mer hets mot folkgrupp. Då är det rent olagligt istället, och därav så bör jag bli avstängd från Facebook. Jo, men är R2 Me Too hets mot folkgrupp? Är det liksom, ja, på något sätt olagligt? Det skulle jag nog anse det som, eftersom det är så pass många också som har anmält, ja, men det här. Det kan inte klassas som hets mot folkgrupp. Det är inte en folkgrupp. Osmakligt kan man väl säga. Det är jävligt osmakligt. Jag har inte skojat om det på Facebook. Alltså, det är en sån grej för att en kompis till oss, jag säger inte hans namn, men vi alla känner honom, han drog det skämtet för mig på Messenger. Och då hade jag redan läst om allt detta, så jag visste att det inte var hans skämt, det var liksom Pablos då. Paolo. Fan. Och jag tyckte liksom att, menar, även om jag tycker att det är ett osmakligt skämt, och jag hade aldrig liksom dragit ett sånt skämt på Facebook eller Twitter, så, menar, jag blev ju inte sur för att min kompis drog det skämtet för mig när det bara är han och jag. För att vi alla kan väl hålla med om att alla liksom gör saker och grejer som de inte hade gjort med en främling när de är med nära vänner och grejer. Precis som jag. Alltså, folk hade hatat mig ifall de visste liksom vad jag säger när jag blir arg i spel och bla bla. Men folk hade ju hatat mig ifall de visste att jag skrattar åt också, så att det är ingen fara. Ja, men det är liksom... Det är det jag tänker på med skämt och publik. Liksom, att man know your audience. Liksom. Man vet vad som är okej och inte okej. Då sa jag det till Sebbe, liksom, jag tycker inte att han borde ha skämtat om det på Facebook, även om liksom, jag vet inte om jag tycker att det ska vara liksom att han blir avstängd för det. Jag tycker snarare då att de som inte gillar det skämtet kan ju då blocka honom istället. Det är det lättaste. Oh, fast jag tycker att man kan nog rensa upp i sin skit också. Vad menar du? Det är inte alltid användarnas liksom ansvar att blocka alla jobbiga personer. Ibland krävs det liksom att nej, men alltså, vi vill inte ha sånt här på vår plattform ut. Men frågan är vad man för Facebook är som pass stort företag att de har inte riktigt råd att bara kasta ut bans lite hit och dit på lätta liksom bara lättsinnigt överhuvudtaget. Men frågan är vad de har baserat det på för regel. Alltså, jag vet ju inte om, alltså, nu vet ju inte ens vi säkert om han blir avstängd eller inte. Det är inte säkert att det är sant. Att han blir avstängd. Så kan ju också vara rent källkritiskt, men Oliver, du kanske vet exakt att han har blivit avstängd. Jag läste någon Aftonbladet rubrik eller någonting. Okej, okay, ja. MeToo-skämtet, avstängning. Jag läste inte hela artikeln. Men om vi säger att vi utgår från att detta är sant. Vakten, ja. Jag orkar inte factchecka just nu. Vi är så jäkla filosofiska just nu att vi till och med bara säger fast källan då. Jag håller ju med Jimmy att man ska kunna rensa bort skit ibland, men jag tycker att liksom typ nynazister, rasistisk skit, all sånt, det är liksom bort med skiten givetvis, men just det här skämtet tycker jag inte att det är tillräckligt hemskt för att liksom rättfärdiga en avstängning, men det är min åsikt. Men frågan är vad som har rättfärdigat avstängningen. Vad har man baserat det på?
Men folk blir sura för att han drog ett MeToo-skämt. Facebook har ju ingen dussinmannaregel precis som säger 12 människor dislikar det här så därför bär. Nej, men förmodligen så har det varit så liksom, att folk har anmält honom och de har liksom fått tillräckligt många för att anse att ja, men det här måste vi kolla närmare på. Jag vet inte exakt hur det funkar på Facebook eller hur deras regler ser ut. Och jag är inte intresserad heller. Det här är liksom mer en filosofisk grej. Liksom att jag tycker att ett skämt om MeToo, även om jag tycker liksom att MeToo är en hashtag man inte borde skämta om. Okej, men nu drog jag upp den här jävla artikeln här. Och då skriver Paul Robert så här: avsnitt från Facebook efter mitt skämt. Rätt allvarligt när tokvänstern försöker tysta meningsmotståndare. Men då är så här: meningsmotståndare, alltså liksom ställer han sig då till motstånd liksom mot hela MeToo-rörelsen då? Nej, han ställer sig på högern, för högern emot MeToo. För att det är liksom så här bara att det är inte ett vänsterbeteende att tycka att sexuella trakasserier är dåligt. Jo då, Jimmy, det är bara de som har anmält sig för MeToo, det är de från vänstern, vet du. Hela vänstern anmält sig på en gång. Får man stänga av honom för att vara korkad? Nej, får man inte. Önskvärt. För det här har inte liksom, och så yttrandefrihet. Jag tror att det är inte Facebook haft några användare till slut. Nej, för det här var ingenting med yttrandefrihet. Titta, Oliver, du vart avstängd på livstid för det där. Men alltså det här är såhär, folks ömma tår i tiden viktigare än yttrandefrihet, men han är inte fri att yttra sig på Facebook som han vill, för det är ingen fri plattform. Så är det. Han kan gå och skrika sina MeToo-skämt ute på gatan så bäst han vill. Det är ingen som kan hindra honom från det. Men liksom, Facebook har all rätt att stänga av honom. Ja, fast det skulle kunna bli större av allmän ordning. Jo, precis. Ja, men Paolo Roberto är lite störig, men det är liksom så att han kan liksom skämta var han vill, men han är inte inne på en fri plattform. Nej, men så är det. Så är det. Nej, det är han inte. Och som sagt, alltså, Facebook har all rätt i världen, gör vad fan de vill med honom. Jag bara säger, alltså, jag känner väl personligen, och menar, med alltså, disclaimer då, att jag har aldrig blivit sexuellt utnyttjad. Och hade jag blivit det så hade jag kanske tyckt annorlunda, för att då har jag helt plötsligt en personlig, jag vet inte, det blir så jävla komplicerat. Jag tycker bara att just det skämtet, menar, R2 Me Too. Jo, fast det var nog inte det som folk reagerade på, utan det var just liksom den mest lättkränkta roboten. Ja, och det vill säga det är ju där det klämmer. Ja, det är där precis. Det klämmer. För att jag tror att då börjar det helt plötsligt handla om att han förminskar folks upplevelser. Han trivialiserar upplevelser. Ja. Trivialiserar, ja, precis. Och då är det jag sa till Sebbe också. För jag sa till Sebbe att jag tycker att det är ett jävligt... Jag tycker att det är jävligt lågt och osmakligt skämt. Och han sa att, jo men alltså, ska inte komiker kunna få skoja om vad som helst då? Och då sa jag att om en grej med komiker är att om du betalar en biljett för att gå och se en komikers show, då har du gjort ett aktivt val för att liksom ta del av hans komik. Medans på Facebook så du kan inte riktigt skydda dig från sånt där. Nej, men det går mot två håll också. Vadå, om du ska kunna skoja om vad som helst, ska du kunna kritisera vad som helst. Jo, absolut. Det är intressant. Det är jätteintressant. Han kan väl ta på sig sina stora byxor då och liksom tåla kritiken. Ja. Alltså man kan alltid vända och vrida på det här på två håll. Så det är ja, som att, precis. Och då kan man också ställa sig frågan då, vad det Facebook gjorde när de bannade honom, vad det är kritik? Nej, alltså, då fanns det ju ingen möjlighet att kritisera skämtet längre. Nej, men de har ju full rätt att skicka ut sånt som de inte vill ha på sin plattform. Ja, absolut. Däremot så kan jag tycka att då får man också ha baserade på regler, fasta regler, så att alla är medvetna om vad man spelar på för regler på deras plattform. Men det har de säkert. Ja, och det var den frågan jag ställde mig helt enkelt, om vad man hade baserat det på att man skickar ut honom. Jag gillar inte Paolo Roberto. Jag tycker han är en clown. Det absolut roligaste Paolo Roberto-skämtet jag läste var när han hade sagt i någon artikel eller någonting att alla kvinnor tänker på mig när de ligger med sina män. Och så var det någon tjej på Twitter som hade skrivit: här är förklaringen till varför alla kvinnor i Sverige har tappat sexlusten. Det var roligt. Men annars, menar, jag bryr mig inte om att han blir avstängd eller inte. Jag bara... Jag tror att hade jag varit en admin så hade jag nog inte stängt av honom. Jag kanske hade tagit bort inlägget. För när jag sköter liksom mina Facebook-sidor för EA
så när någon går in och säger att vi ska våldtas och knullas och dö, så tar jag bort inlägget. Jag liksom bannar inte IP-adressen. Men du äger heller inte Facebook? Nej, det gör jag inte. Men det är bara, alltså, det är bara liksom mitt... Det är så jag resonerar kring det. Så att hade jag ägt Facebook så... Fast i och för sig, hade jag ägt Facebook så hade jag fått tänka på andra grejer som jag inte tänker på nu när jag inte äger Facebook. Så det är komplicerat. Men då när vi... Då när typ, efter att Bergsala lade ner Nintendo-forumet och vi tog över och gjorde massa andra grejer, då skickade vi ut folk som vi inte ville ha på vår sida längre. För att baserat de var otrevliga. På vad? För att de var otrevliga. Det var det här vi inte vill ha i vårt community. Okej. Okay. Så de bannade vi liksom livstid. Och det är liksom 12-manna-regeln istället då. Mm. För då, och det är okej om alla är medvetna om att 12-manna-regeln existerar. Så. För att det är så att vi gjorde ett aktivt val liksom, att den här personen, bara problem, bara otrevlig. Det här är ingenting som vi vill liksom ha här, som ska frodas här. Så att det är liksom bara ut. Du har liksom gett upp dina rättigheter att vara del av det här för att du är så otrevlig. Och det är efter x antal varningar och banningar hit och dit. Liksom, man ska inte behöva acceptera dåligt beteende bara för att någon tycker att det är dens rätt att få utöva det. Nej, fast sen så kanske inte alla håller med om det här, vad det här dåliga beteendet är. Nej, men de kan starta sin egen jävla plattform. Ja, men alltså... Nej, ja, men alltså, förlåt jag är ärligt talat stenhård med det. Det är så här, ja, men det finns ingenting att vara stenhård över. Det du tycker är dåligt beteende tycker inte någon annan. Nej, men det är också min plattform och jag bestämmer. Ja, så är det. Men kör du diktatorskap eller finns det någon form av majoritetsregel? Nu vet vi vilken typ av ledare Jim hade blivit. Eller hur? Jag tänkte på det här. Det skulle Jim vara chef. Han skulle vara en asdålig chef. Nej, men i det där avseendet, då är det bara ut med skiten. Ja, fast du går ju bara efter din egen definition. Det finns ju ingen majoritet överhuvudtaget. Du är ensam härskare. Jajamän. Ja, och det är det som blir snett. Regeln är att Jimmy gör som han tycker. Ja, men hallå, vi har ju så här, är det otrevligt så är det otrevligt liksom. Nu men fast vad är det? För vissa är det inte vara otrevlig då. Ja, typ, hade ni haft en majoritet hade ni en som konversation var likadana? Med de här människorna liksom, att alltså, ifall ni vill vara kvar, för att nu har vi fingret på bandknappen, vill ni vara kvar så får ni sköta er, eller var det bara bort med er, vi varnar inte ens. Men alltså det här är återkommande dåligt beteende. Folk som har blivit varnade, folk som har varit bannade liksom i omgångar och kommer tillbaka och fortfarande beter sig illa. Så att det är förmodligen människor då som inte blir förvånade när de ser att nej, jag får inte komma tillbaka. Nej, det där till och med inte hej då, utan det är ju under en längre period. Det är ju klart att man får ge folk andra chanser liksom. Men skärper de sig inte så skärper de sig inte. Och har man liksom oönskvärt beteende på sin sida, då tycker jag att man har full rätt att bara liksom säga men det är ditt community och du får göra vad fan du vill. Och jag ifrågasätter egentligen inte det. Jag ifrågasätter egentligen inte någonting. Men då, det du säger då är också att du inte har tryckt bort någon bara pangbom, utan det nej, du säger nej, att jag upprepade alltså tillfällen brutits mot regler som ni sammansatt tillsammans. Det är inte som att någon gnider sig lite snett en gång och så bara fy fan. Jimmy bara nu frågar jag ifall vi har någon som lyssnar nu och kommer rösta på SD, vill vi be honom att dra åt helvete då? Ja, jag är faktiskt på. Jag kan ta en diskussion med dig, men du kan faktiskt dra åt helvete även efter den. Jimmy var helt tyst. Nej, men varför? Ni vet ju vart jag står. Jude, hat. Men känner du så? Sluta! Så det kan du inte säga. Herregud. Vart är jag bannad från spelsnack nu? Det där var ett skämt. Fram tills nu har det varit ett intern skämt. Nu vart det officiellt. Ja. Men det är bara ett skämt. Jimmy är jättefin. Nej, men alltså, är ni såna liksom, för att jag känner det rent politiska grejer, men jag kommer inte rösta på SD, och jag tycker att de flesta som röstar på SD är idioter, men jag är liksom, hade jag fått valet och liksom bara typ banna alla som röstar på SD från att lyssna på den här podcasten, så hade jag inte gjort det, om du förstår mig. Nej, men alltså, jag kan ju fortfarande umgås med någon även fast jag ber den dra åt helvete liksom. Alltså, någon kanske är ett rövhål på väldigt många andra olika plan, men arbetar jättebra med mig på mitt jobb. Vad vet jag?
det finns massor av saker om folk jag jobbar med som jag inte vet om. Vad menar du när du säger umgås? Menar du vistas i samma rum eller faktiskt umgås på fritiden? Jag skulle nog kunna umgås också, men öppnar man käften och säger något dumt, då får man något dumt tillbaka. Hur hade det funkat om jag hade röstat på SD? För att vi är kompisar har varit i flera år nu. Hur hade det påverkat? Jag hade tyckt jävligt synd om dig. Och sen så hade jag försökt förklara för dig varför du har fel. Och efter, ifall du inte liksom kommer till någon vettig sans och reson någon gång, nej, då lämnar vi alla politiska diskussioner någonsin igen. Men då har vi spelregler när vi umgås. Du använder inte de här orden. Vi pratar inte om politik. Vi undviker, du förstår. Vi får liksom sätta upp regler för hur vi ska umgås då. Och det är långt borta från järnrör. Jag kommer inte rösta på SD. Alltså jag har aldrig röstat något annat än blankt. Så att, ja, men jag förstår diskussionen. Jag tycker också att den är intressant. Men liksom, ja, du förstår vad jag menar. Du kan dra åt helvete, men vi kan umgås ändå. Om det, för mig, jag vill bara göra min ståndpunkt klar nu. Att om du står med att rösta på SD. Om det enda jag kunde på var att rösta på SD, så hade jag inte röstat alls. Men SD och Nynazistisk front, Oliver. Du får inte välja inte alls. Mm, vad säger du då? Ja, då blir det svårare. Ja, säg något. Säg något. Ja, men hellre Jimmy Åkesson än gäller... Nazist! Alltså, nazist! Alltså liksom helt uttalade nazister i så fall. Men alltså, jag röstar hellre på en schimpans än Jimmy Åkesson, om vi säger så. Fan vad fett det hade varit, en schimpans som leder landet. Och nu hade någon skojat med mig och sagt, nej, men ni har ju redan en schimpans som leder landet. Och så hade vi varit klara med det. Spelsnack, everybody. Politiksnack. Shadow of the Colossus är bra. Jag tänkte faktiskt prata om Celeste, men jag tänker att jag spelar det lite till och sen så nästa vecka så tänker jag att jag tar upp det igen. Jag har dött över 7000 gånger i Celeste nu. Jag förstår dig. Jag blev precis klar med B-sidan på chapter 7 och det var alltså de flera gånger i de sista rummen var jag så att nu tar det stopp. Jag kommer inte klara det. Har du börjat ta dig an på C-sidan ännu? Nej, för nu är jag på chapter 8 B-sida. Skulle du rekommendera mig att ta dem också? Jag har faktiskt ingen aning hur du är när det kommer till såna här spel. Ge dig en chans. I guess we'll see then. Se alltså, vad du känner. För att jag kände sen när jag var klar med Celeste, alltså när jag hade klarat ut Celeste, liksom storyn så att säga, de första sju kapitlerna, då var jag så att jag tror jag är klar nu, för jag har liksom annat att spela. Och sen så var det så att sen för att komma till chapter 8 då behöver du ha 4 stycken Crystal Hearts som man kan hitta. Jag bara, men jag vill ju se det här kapitlet också. Så då spelade liksom det kapitlet och tog mig igenom det, och sen så bara, men jag måste testa en B-sida. Och det är liksom med att spelet blir svårare, det är ju där jag verkligen känt att det här spelet är så jäkla bra. Så att gör som du vill egentligen. Jag har liksom ingen aning. Jag ska ju försöka 100%a det. Jag har snart spelat i 30 timmar. Alltså jag tycker att det är fantastiskt, så att jag tror att jag kommer ge mig på det faktiskt. Det är bara att försöka. Alltså jag har ju tagit några liksom, jag spelar lite då och då. Det är ganska nice att ha. Det är ändå så simpelt på det sättet. Det är ganska nice att bara hoppa in och försöka ta. Men alltså chapter 7 B-sidan så dog jag över 1500 gånger. Och förvisso är det många gånger man liksom klantar sig, eller man liksom inte riktigt eller när man spelar när man är trött, och sen så hoppar man in i samma fucking jävla spikar typ 10 gånger och man bara, Men sen så är det också lite, för att jag vet inte riktigt hur spelet är programmerat med att känna av när du hoppar snett eller när du hoppar rakt upp. Jag eller rakt vet ner, exakt vad du menar. För att idag så skulle jag liksom hoppa rakt upp 2 gånger och jag rörde inte på stickan, och jag hoppar rakt upp och sen snett upp till vänster helt plötsligt. Och jag har inte rört stickan, och det är bara så här. Det är samma sak med de där jävla molnen. De blir jag inte heller riktigt klok på. När man måste timehoppa dem, ja. Ja, precis. Det är alltså typ sista grejen på chapter 7 B-sidan där, då är det mycket moln. Så man måste tajma med block som blinkar in och blinkar ut. Och det var bara så att jag blir tokig. Alltså jag blev liksom så himla nervös. Jag typ stampade med fötterna i golvet varje gång jag dog. För att jag var så här, den här tajmingen, och så hör man det,
dock. Så liksom, för att de har ju ett ljud som det ska bli lättare för att tajma när de här blocken kommer fram och fram. Men ibland så hamnar inte du i tajmingen med molnen och det blir så himla svårt. Och ibland så hoppar du liksom fel och du kommer inte upp tillräckligt högt. Jag hatar de där jävla molnen. Ja, jag är inte heller förtjust i dem. Och speciellt när du måste vara väldigt, väldigt precis. Det är ingen fara. Egentligen, där var du är nu Robin, det är egentligen ingen fara så. Även om det är det när man är första gången där, då känns det konstigt. Men när du har kört B-sidor och varit med mål... Men där tyst, du, liksom, tyst, du... tyst! Ah, fan, det var en liten fis. Fortsätt. När du har... Oliver jobbar på EA. Var det EAs åsikt du uttryckte? Nej, men... nej, men så när du har... När det är, så, det är, liksom, det är verkligen liksom så här millimeter du ska komma igenom, då är det superjobbigt. Ja. Och jo, är, men jag känner att jag vill prata lite mer om det här spelet när jag har sett klart storyn. Men också jag vill prata mer om storyn för att jag känner att storyn ligger mig väldigt nära till hjärtat på något sätt. Precis. Så hoppas jag att, alltså, jag menar, slutet skulle kunna vara skit och sen så säger jag bara nej, jag vill inte prata om det alls istället. Men ja. Nej, men alltså jag recenserade spelet på Loading, så att jag skrev om jag tyckte om det där och varför det är så speciellt. Precis. Men alltså jag var så här, när jag satt förra veckan och spelade så var jag så här, ja, det här är typ ett av de bästa spelen i den här generationen, utan tvekan. Jag liksom verkligen känner så starkt. Och sen funderar jag längre på det, så bara, nej, det här är ett av de bästa spelen som gjorts någonsin. Alltså det är så bra. Det är liksom så här, jag har ju alltid sagt typ, men Super Meat Boy är bästa 2D-plattformsspelet, och det är det inte längre, för det är det här. Alltså det är liksom, det är så bra. Jag måste spela den någon gång när jag är klar med Monster Hunter och Persona, nej inte Persona, Yakuza Zero och Nier Automata och The Sexy Brutale och Tacoma och vad var det mer? Jag orkar inte ens höra på din lilla jongleringshög du har där borta. Just det, igår spelade jag Dark Souls-brädspelet. Det var roligt, men det hinner vi inte prata om mer nu. Nej, det kan vi ta nästa vecka. För det vill vi spara allting till nästa vecka. Vi har tryckt in jättemycket i det här avsnittet och vi jag tycker att vi börjar avrunda där. Ifall alla är okej med det. Jag tycker det har varit en bra podcast. Förhoppningsvis är jag klar ut Shadow of the Colossus nästa vecka också, för jag har lite mer att säga om det också. Ja, nice. Då har vi massor av så här, to be to continued grej. Jag gillar att Oliver var lite självkritisk också. Jag tycker det var en bra podcast. Nej, men jag tycker att det här kan nog vara en av de roligaste som... Vi får se vad lyssnarna tycker, men jag tycker att det här var en av de roligaste jag har varit med på. De kanske hatar det. Tänk om alla som lyssnade var SD-are och alla bara, nej, nu lyssnar inte vi längre. Ja, det var ju synd att vi liksom har servat den liksom delen av mänskligheten och som man lyssnar på podcast. Varenda jävel röstar på SD och man bara... Ja. Well, nu är frågan ifall man inte begår harakiri rent podcastmässigt. Ja, men det är såhär, it's been a good run, men vi lägger ner nu. Avsnitt 209, signing out. Men vi fick faktiskt svar på förra veckan om passivt spelande där. Ah, okej, okay, intressant. Och en håller med dig. Ja. Och en håller med mig. Ja, men det är klart de gör. Det finns alltid en framme och en baksida. Jag läste ju först den som höll med dig, Rob, men jag sa, men det är kul när två fel. Ja. Nu är frågan, vad var detta? Det får du lyssna på, Oliver. För att jag tror inte att jag och Robin vill ta upp diskussionen igen. Och jag tror inte jag och Robin heller riktigt greppar om vad fan vi diskuterar heller. Nej, men då kan inte jag vara tiebreaker då. Nej, jag vill vara inte tiebreaker. Nu. Inte nu, för nu ska vi avbryta podcast. Eller avbryta, vi ska avsluta. Jag tror jag var mer åsikten att du kan inte passivt spela, men du kan typ passivt titta på film och musik. Just det. Och du ska inte svara på det här nu, Oliver, för då kommer vi hamna i det här svarta hålet. Ja, passivt, det betyder liksom att man inte är liksom helt fokuserad på spelet. Släpp det, släpp det. Vi på Spelsnack finns på spelsnack.com. Spelsnack.com, annars kommer ni till en väldigt fifflig sida. Spelsnack.com, där kan ni hitta länkar till alltihopa som iTunes, RSS-flöden, YouTube, Facebook, och vi har ju givetvis alla de här plattformarna. Vi har även Twitter, vi har egna Twitters, vi har Spelsnack Twitter, vi har även mail at Spelsnackpod, at Mattepojk, at Seppala13, at Oliver Thulin, at Johan. Och vad har vi för mail? Det är Spelsnack kontakt @spelsnack.com. kontakt@spelsnack.com, just det. Och dit får ni gärna mejla. Det flesta som ger oss respons ligger på Loading just nu, om inte jag är helt fel. Ja, och Twitter. Så att ni är väldigt välkomna att kommentera där, och vi uppskattar det givetvis, särskilt folk som håller med mig. Jag älskar det. Jag vet inte vem du är, jag har inte läst din kommentar ännu, men... Ja, jag nämner ingen like namn, you. För att jag har ett personligt agg nu mot den här personen. Klart. Som också skrev
Team Bobster. Åh, oh, fy fan. Amen. Alltså, jag skulle säga att jag håller med Robin, men jag kan inte längre. Det är vi mot världen, Team Bobster. Du kan inte hålla med. Eller, Oliver, du får lyssna på argumentationen här. Du kan inte hålla med. Men alltså, right. jag tror att man kan passivt spela. Hur kan du passivt spela när du aktivt måste spela? Så, nu för att jag lyssnar på en podcast och spelar ibland så bara, oj, nu vet inte jag vad jag gjorde nyss. Jag måste starta om. Fast du aktivt spelar ju.